är jag i Paris. Det är det som är så fantastiskt roligt här. Att man bara promenerar till New York och Paris och Venedig. Här är en jättefin restaurang där Ken och jag brukar äta goda ostron till frukost ibland. Här är en klädbutik som man kan tatuera sig i.